Ja, kära vänner. Vad ska man säga? Det var ju säck innan det kom i påse. Det är helt jävla säkert. Ja, det hade vi i alla fall inte repat in. Men i alla fall. Det är en tid för järtecken. Så är det ju. Så är det, ja. Det kan man säga. Ja, kan. Ja. Conny hade vägarna förbi och knackade på dörren. Ja, ja, jag hade ingen särskild för mig. Så. Svängde förbi lite. Så. Fantastiskt, helt enkelt. Det händer grejer. Det gör det. Ja, det flammar upp, som vi sa. Det börjar flamma upp i Dubai. En hög explosion hördes under onsdagskvällen. Ja, undrar vad det handlar om. Ja, det... Jag för mig, det var någon som sa på senaste mysigt att nu kommer tiden när det börjar smälla lite här och där. Ja, men så var det. Ja, det var det. Ja. Ja, ja. Och direkt så small den i Dubai, ja. Ja, det gjorde det. De lyssnar på... Ja, det gör de. Ja, precis. Alltså, de tar ju vis av erfarenhet och så. Ja, det är varmt. Det är varmt. Så in i helvete. Fast idag är det inte så varmt här inne som det brukar vara. Det är för varmt ändå. Okej. Okay. Det är för varmt. Ja. Jag försökte positiva upp dig. Det är inte när det gäller värmen. Nej, liksom. Jag är varken ödla eller orm. Jag uppskattar inte alls. Ja. Du, här kommer vi in på svensk historia. Mm. Ja. Ja. Här ska börja, vi ska säga var vi är någonstans. Vi är på fredagen den 9/7/2021. Det kan vi. Och Konja kommer på besök. Och det är dags för fredagsmys, naturligtvis. Ja, precis. Vi ska inte göra allt för mycket. Och, nej, precis. Nej, vi får följa och rutinen. Som vanligt, stort tack för allt ni gör. Absolut. Tack för går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar på karlnorberg.se. Tack för att ni hänger med på Telegramtjänsten. Och tack för att ni sprider den här kanalen. Och ja, ni har ju kanske märkt att det blir ju lite annorlunda nu. Här, och man kan väl säga så här, i ljuset av det som har skett nu under den här gångna veckan, så kan vi säga så här att om man nu vet från början då att man måste ha med sig de här telekomjättarna, och några ska naturligtvis inte med, och det har vi ju som sagt då så här, och då är det ju då liksom inte läge med att väcka talan vid domstol eller stämma vid domstol då. Utan att man har så att säga mätt klart vad, så att säga, har det riktigt statistiska sakliga underlaget klart, och då måste man ju hålla på en stund och mäta och låta de här hålla på och pyssla med det här, ungefär som man måste låta ett valfusk ha sin gång för att kunna sätta åt dem för valfusk eller en pandemi, ja. Eller ja, men whatever liksom. Sådana där grejer. Och ja, vi har som sagt en hel del och ta tag i här i Sverige, va? Vi har så vi klarar oss. Behöver inte ligga på soffan och sparka och starta om vi inte vill. Nej, det kanske är så. Och en lite symptomatisk grej som man säger, kan säga så här, att det är väl knappast så där satans frivilligt det kommer till stånd då, att Sverige kräver tillbaka en stulen bok ifrån Nederländerna. Det gör de minsann. Om inte det är att öppna Pandoras ask, så vet inte jag vad som är det egentligen. Och ja, du valde ju att ta upp det i form av den här Anders Burius, eller Burius. Ja, visst. Ja, de var flitig lirare alltså. Ja, de ligger i hans små livet. Han sålde böcker både ja, visst. Och det ska man kanske inte heller helt bortse från möjligheten till att han faktiskt visste vad han höll på med också. Så kan det ju vara. Ja, jag menar, visste inte de var böckerna fanns. Och Kungliga biblioteket, de har ju så att säga undanhållit informationsför, verkar det som. Ja, det kan man nog säga. De kom ju med ett litet inpass nu, att de hade lite nya redovisningar av historiska fakta och så. Ja, om inte annat så kom det ju ett nytt, eller de skulle fylla på från dagstidningarna. Ja, just det, precis. Det var ju vissa delar de inte hade kommit ihåg riktigt. Ja, de har inte hunnit och, med. Men, man skulle väl kunna se det lite grann som ett tecken i tiden då, för förr var det ju då med staten. Ett järntecken. Ja, kan vi säga. Så var det väl så då att Statens informationsstyrelse delade ut gröna och grå lappar. Och det här är ett bra ämne att fördjupa sig i, hur egentligen den historiska censuren har sett ut i det här landet. Och där hittar ni alla gamla fina bekanta namn då, som T.D. Palm och Velander och det här gänget då. Och det är samma liksom igen, som vanligt. Och
Det var ju inte så att man ville att människor skulle veta precis allting. De skulle ju veta lagom mycket helt enkelt. Ja. Och lagom mycket för rätt målsättning. Exakt skulle så. Man väl kunna säga att det var en stark poäng här. Och när det har gått så långt att Sverige kräver tillbaka en stulen bok, så verkar väl det vara ungefär så hål i huvudet det går, va? Med djävulsbiblar och silverbiblar och så i bagaget. Det saknas ju inte stulna böcker i det här landet. Nej. Så är det. Så kan man säga. Mm. Det saknas inga stulna böcker. Så kan man säga. Det är kärnfullt. Ja. Det är kärnfullt formulerat. Alltså. Det är hela liksom kvintessansen av det här. Det täckte in det. Rakt av. Ja, men det är bra. Ja, vad ska man säga? Ja, vi har inte träffats mer än 5 minuter innan heller, så nu kommer det bli jävligt mycket flams här. Alltså. Mm, hurra, äntligen ett gubbmys. Ja. Nu ska de här gubbarna i mupparna dyka upp här igen. Ja. En annan gubbe som många kallar för mupp, det är ju Vitrysslands Lukashenko. Ja. Och han har kommit på en ny briljant idé. Det har han i ett skinn. Ja. Han kommer på en annan idé att... Han tänker släppa in hur mycket migranter som helst i Europa. Och fast den här gången, det är liksom inte, på något vis tas det emot på ett lite annorlunda sätt, va? Mm. Europa verkar inte helt tillfylles nöjda med, nej, inte med just helt det. Nej. Och det kan ju vara så här också att om man drar analogin då, till exempel med när arabiska våren gick, så var det ju så att det krävdes ju massa pigga typer som skulle ställa till den här skiten helt enkelt. Så det var mycket legoknäktar och sånt, va? Och det som händer när det här sker då, det är naturligtvis att till exempel tjetjenska underrättelsetjänsten reagerar ju innan de har satt ner sandalerna på sanden där nere, va? Och då har ju de redan, när de börjar så att säga, logistiken med att formera det här då eller administrerar där nere på plats, då är det redan fullt med tjetjensk underrättelsetjänst där, och sen så har det varit över hela den resan. Mm. Och det är därför man kan säga så här, att det var ju först när Vladimir Putin 2012 då hade kraft nog att bedriva rysk utrikespolitik på riktigt som det här egentligen började vända öppet liksom. Ja, så, och nu är det ju inte bättre än så att vem vet vad det är för några migranter som kommer hit som egentligen Lukashenko hotar med att skicka hit. Mm. Det kan ju vara lite vad som helst, lite blandat, skulle man kunna säga. Blandat, så här. Och man skulle lite elakt kunna tänka sig så här att svinhuggan tänkas gå igen, va? Man skulle kunna säga så här, ja, men ni har ju kört det här på alla andra så många gånger nu. Mm. Om vi skulle ta och prova det lite på er istället och se vad som händer. Mm. Det går åt två håll. Ja, eller hur? Så. Mm. Ja. Så det tycker vi är lite kul. Det är lite smålustigt. Vi gillar Lukashenko. Ja, det är, jag tycker han är rolig. Ja. Ja, det är han. Han är skoj. Ja. Han har lite humor. Ja. Sen har han lite väl skojfriska uttalanden mellan varven, men det får man nog ta för vad det är. Ja, det är ju vad det är, och han spelar ju som han måste, spelar. Han måste ju så att säga upprätthålla kulissen av att han är helt jävla hjärndöm. Så, och det finns det andra statsministrar som gör också. Ja. Nu vet inte jag exakt om vi har tagit upp något om... Jag har liksom sagt att frågan är intellektuellt död, inte bara monetärmekaniken och allt det här andra, utan även då frågan om svensk inrikespolitik, där jag då främst har, men det kan vi ta upp sen då, om Sverigedemokraternas inställning till familjen Wallenberg och Investors och deras förehavanden över planeten. Vi kommer dit. Alltså. Ja, det är ju i alla fall ganska speciellt nu med det här, det är mycket så att säga... Ja, baby biocode, och det är gensaxiskt så in i helvete överallt. Och de här företagen sitter ju ihop i ett stort kluster då, och när man säger att det är kineserna som gör någonting, så ska man göra det klart för sig att genforskning i Kina är ju uppenbarligen någonting som man bara liksom kan åka dit och ta de hemligaste grejerna. Man får alltså en klar känsla av att det är någon som håller på med det här där rätt så länge. Och att den ändå har de inte fått något Nobelpris, de stackarna. Men de stackarna, ja. Mm. Men man skulle väl kunna säga så här, det senaste Nobelpriset i kemi då, eller? Då, gensaxen. Det var väl inte utan att det känns som att det var väl kanske inte så bra. Nej,
Det var det var faktiskt inte det. Det börjar liksom se allt sämre ut över tiden och jag tror det kommer fortsätta. Ja. Det kommer se ja, men man kan tänka sig så här att de får det gensaxnobelpriset nu i ljuset av att Arne Ljungqvist sa att han har varit orolig för gendopingen sen gensaxen kom för 20 år sedan. Ja. Han såg ju det. Ja. Ja, men det, ja, det låter ju som de har hållit på med det här en stund fast de inte liksom har riktigt det har inte varit moget för Nobelpris. Alltså det är forskning, det tar tid. Ja. Jo, men det är som att ta fram vaccin. Absolut. Ja, det är bra. Det tar tid. Du vet vad jag. Ja. Ja. Och när man säger då att amerikanska regeringen är orolig och varnat för att det finns en jättestor databas med genetisk data då, och det kan man säga så här, det där kan man ju säga är lite vanskligt när det gäller om man illasinnad alltså vill sprida sjukdomar och såna här grejer, då är det en sån jättefarlig att ha för andra alltså. För de som var friska. För de som skulle kunna tänka sig att utnyttja det för eget nyttomaximeringssyfte skulle man kunna säga att det blir dåligt för alla andra på ett annat sätt, lite mer avancerat sätt. Ja. Men så återigen så är inte vi liksom sådär riktigt på bollen med att det här är ett dödsmördarvapen, va? Och lika lite som vi har varit för att det är ett dödsmördarvaccin eller dödsmördarvirus. Sådär, även om det är mördarmördiskt. Ja, absolut. Som man säger. Men som sagt, det där börjar gå till sig. Det gör det faktiskt. Det där är inte så mycket hum. Ja. Den frågan är intellektuellt död. Och jag vet inte, jag kanske ska ta upp en annan grej som faktiskt, jag brukar göra så här att jag har såna här temperaturmätare eller såna här väderstationer utposterade här och var liksom, och de hör av sig olika saker och det kan vara allt möjligt, till exempel att det är livat inne på kronofogden till exempel och det sitter folk frihetsberövade. Ja, man vill ju pyssla med en massa saker om där. Det ligger grejer i pipen. Och det verkar inte så bra faktiskt för kronofogderiet. Jag känner faktiskt en rikskronofogde och det har jag faktiskt alltid tänkt att den där kan aldrig gå väl liksom. Det måste så att säga rulla dit i lutar förr eller senare. Ja. Nu tycks du ha gjort det ordentligt här. Ja, alltså. Ja, och det var ju fan, det var ju mitten på 80-talet alltså. Så det var järntecknen fanns redan då. Ja, jag måste erkänna, jag var inte så uppmärksam på dem. Nej, men hur som helst då så här. Att tänka på. De här, det finns ju andra såna här grejer. Och några grejer som man kan kolla till exempel på, det är ju exempelvis då den här X22. Och varför då? För det, alltså, analysen är ju inte, alltså vi kan inte kalla den för, man kan knappt kalla det för analys. Utan det är ju optikskapande rent ut sagt så alltså. Och då får man ju så att säga att man får ju köpa att det sägs ju saker som, ja men nu glömde du väl ändå 3/4 liksom. Men skitsamma liksom, det är inte det. Men det är ju som ett folkbildningsprojekt sådär, och möjligtvis har han inte fattat då, men det tror jag nog han har gjort. För efterhand kom, nu är han framme då vid att det går ju faktiskt inte att betala tillbaka skulden plus räntan med bara det nominella beloppet på skulden. Det har han kommit, det har de kommit till. Ja, han har ju nämnt skuldmättnad, vet jag, tidigare. Jo, men han, nu börjar det liksom komma mera på bred front då i det här som gick den 7:e då, vill jag minnas. Och det här får man tänka på att nu verkar ju det lite sådär, ja, lite halvt efterblivet så här dags och kommer med det nu liksom när vad som händer i just nu med betalsystemomläggningar som blir enormt förändrande och såna här grejer och hackad riks och det hänger ihop naturligtvis. Men i alla fall då är det ju så här att det å sin sida beskriver var någonstans vi här i Sverige som är intresserade av de här frågorna faktiskt befinner oss ur ett jämförande perspektiv med omvärlden. Det är ju liksom inte, det är ju ingen jävla sensation. Bara för Andreas Cervenka säger vad han säger nu, att det finns guldmättan och såna grejer, då skriker ju alla bara, din dumma jävel liksom. Du, varför säger du det nu? Kom du på det i morse? Fick du en ingivelse av Gud? Vad fan hände liksom? Ja, alltså det där är ju en fråga han kommer och blir tvungen att besvara. Jo, men så är det ju såklart. Men kom du på det? Ja, precis. Alltså. Eller rättare sagt, varför kom du inte på det tidigare? Ja. Det var ju några, du har ju uppenbarligen blivit upplyst om det. Det kan vi se, så det behöver du inte snacka bort liksom. Du sitter där du sitter. Ja, men det här är ju liksom lite intressant, för man ser att, och samtidigt är det ju också så att det här måste ju gå
i takt med varann hela tiden. Och där är det ju också en sån sak som att eftersom de här utvecklingsförloppen interagerar med varandra och de sker parallellt då, så har vi en situation här i Sverige, man har en annan i USA, man har en tredje i Norge och man har en fjärde i Finland eller vad man har någonstans. Eller på alla ställen då. Och sen måste ju det här då hela tiden vara koordinerat eftersom det rör sig om en gemensam motståndare alltså, så, för länderna. Och därför blir det lite sådär, man tar sig för pannan, är det dags att komma med det här nu liksom? Det här ska vara utrett för 1000 år sedan. Vi har ju den lite mer tacksamma delen, så här, det är, svensken är intresserad av ekonomi helt enkelt, alltså, det kan man säga. Det har alltid legat svensken varmt om hjärtat, och det kommer vi pröjsa för naturligtvis, att det är så. Och ja, jag vet inte, vi är så att säga världsledande på många sätt, det är vi ju. Och inte minst i det här sammanhanget är vi faktiskt det. Det är inga andra människor på planeten i princip utanför Skandinavien då som känner till de här bolagen och de här bolagsstrukturerna och de verksamhet som de har bedrivit. Hur har de figurerat internationellt? Det är liksom ingen, de har ingen koll alls på det. Nej, alltså det går ner i Europa, lågt i USA och så börjar prata om Wallenberg. De kommer stå som frågan. Björn Borg kan de, Abba kan de, men Wallenberg, glöm det. De har aldrig talat. Nej. Precis. Och därför är det ju lite sådär, det blev nästan extra pinsamt med den ganska öronbedövande tystnad som råder från ja, alla andra. Ja, visst. Det liksom... Men det som är lite lustigt också när du går ner, som jag sa, USA, eller de har aldrig hört talas om, men de har hört talas om Rothschild. De känner till Rockefeller. Ja. Och det är klart att då måste det prata som det är först för att kunna täcka av dem och se vad finns det bakom det. Eller? Ja, nej men så. Ja, och man skulle ju kunna tänka sig att någon skulle kunna googla BBC liksom och kolla vem som har hand om sändningsrättigheter och ja, kanal för, alltså hela så att säga strukturen med hårdvara för BBCs existens. Nu är det ju så här att engelsmännen har ju kommit på att i alla fall i vissa ledande positioner har de kommit på att det här med Red Bee, det verkar vara lite illavarslande för den demokratiska processen om man vill vara återhållsam. Så och det är kaos om de här licensavgifterna då, eller man betalar TV-avgiften. Alltså, många engelsmän börjar ju tröttna på att betala licens till BBC helt enkelt. De får göra som de gjorde i Sverige och lägga det på skatten. Ja, men det verkar inte heller så populärt, tror jag. Nej, det kommer inte gå de hem. Kommer inte, det är bara det här det går hem. Det är bara liksom. Här det går hem. Egentligen går det inte hem, det är bara det att de gör det bara. Ja, och... det är ingen som vill det, men de gör det ändå. Det är samma som Löfven, det är ingen som vill ha han som statsminister, men de sätter han ändå. Ja, och det här kommer ju fortsätta. Ja. Tills den dagen som ryggraden har återetablerats. Ja. Den invertibrata befolkningen förmår att uppbringa en ryggrad värd namnet. Så. Man får vad man förtjänar, kort sagt. Ja. Men senaste spektaklet just med Löfven, det är ju helt fantastiskt alltså. Det tog 16 år att återinsätta en statsminister som blev bortröstad för att han inget förtroende hade. Ja, men nu, alltså jag hade ju otroligt höga, liksom, mitt förtroende för det politiska systemet. Det var ju enormt. Väldigt, ja, och nu är det ännu större alltså. Nu har det spräckt alla gränser. Ja. Jag kan inte vänta att jag dessa får allmänhetens välgörare. Ja. Vad skulle vi göra utan dem? Ja, vad vore vi utan dem? Vad vore vi utan dessa hjältar? Ja, precis. Och Donald Trump stämmer de sociala mediejättarna. Ja. Och de förstör vårt land, säger han. Han har väckt grupptalan emot de här. Och det sker då samtidigt som en massa andra saker händer då naturligtvis. Twitter och, eller rättare sagt, Facebook åker på en sån här öppen då att titta, vi begränsar folk hit och dit. Ja, visst. Den kommer samtidigt. Ja. Och som sagt, nu är det färdigmätt och nu
kommer det en helt annan nu utveckling. Kommer nu kommer returen. Mm. Nu kommer en spelväxling i den delen. Helt säkert. Och han sa ju då i förra veckan och veckan innan det så sa han så här att de här mediejättarna kommer hamna i enorma finansiella svårigheter. Och vi kan väl säga så här att det kan ju bli rätt många stämningar där. Kan bli ett par stycken. Jag har inget att säga. Jag har kvar mitt konto och allt det. Alltså. Ja, men du har ju alltid varit en jävla hygglo. Ja, fan. Ja. Det är diplomatisk helt enkelt. Mm, du blir inte uthängd av Kent Werner, du inte. Nej, det är ingen som hänger ut med mig. Liksom. Nej, det är ingen idé. Nej, det är faktiskt. Jag fattar inte vad de säger. Du är ju smetdjursystemet på tidigt stadion. Ja, så är det väl också lite grann liksom. Jag har väl inte det mest digra systemnärvaron. Nej, men så är det. Men skulle de leta efter ute på sjöhaven liksom, där det hade ju gått fortare att hitta Pippis pappa liksom. Alltså militären höll ju på att leta några år sedan. Nej, det gjorde de ju. De tröttnade också. Jag skulle inte säga att de la själ och hjärta i det liksom, och sen det räckte ju med telefonsamtal där man lovar att när jag dyker upp när det är, ja, jättefint så när jag närmar mig landet så lilla 30 år så jag har liksom inte kommit i närhet när man är så. Ni gick ändå? Ja för fan absolut. Ja. Ja, men det kan vara, det är så. Ja, jag är troligtvis inte de få i landet som inte har mönstrat och liksom inte fått något för det. Det blev aldrig någonting av det liksom. Whatever. Jävla personligt idag alltså. Mm. På tal om dina gamla båtar verkar det ju precis som att den här Ever Given. Ja, hon lämnar sig. Ja. Förföljd verkar hon också. Hon har varit i kylvattnet, sägs det, jag vet inte. Ja, jag inte vet jag eller. Men jag vet inte. Smittad eller något. Ja, jag vet inte, det sägs sånt om någon Durham-båt eller sånt där. Jag vet inte fan alltså. Vi får se hur det tar vägen alltså. Ja, men tar vägen, det gör det. Ja, det gör det. Hon är ju på väg nu alltså. Ja, förmodligen hon ska upp då till Europa. Ja, eller det spelar väl knappt någon roll. Det blir förmodligen så att säga en... Det kommer väl stå en ankomstkommitté kan man tänka sig dit hon kommer. Det är inte helt möjligt. Nej. Och man skulle väl kunna tänka sig så här då, att om det här har att göra med en nationell säkerhet för ett eller flera länder, så kan man väl också tänka sig att angöringspositionen ligger i det land de har den jurisdiktion där det här ska behandlas. Så kan man tänka sig också. Ja, det var lämpligt om det var så. Det blir jävla transporterande av prylarna. ja. I onödan, alltså. Om det skulle vara något otillbörligt, menar jag. Ja. Jag vill se, hon kanske inte fast i någon frihand. Ja, det vet man ju inte. Det skulle ju för sig kunna säga en hel del det också. Det hade det gjort. Vi får se vad det handlar. Nu är hon på gång i alla fall. Vi får se var hon landar. Ja, precis. Och vad ska vi säga? En estnisk konsul i Sankt Petersburg fick 48 timmar på sig att packa väskan och dra, va? Mm. Det var lite spionerier där, ansåg man så. Och vad ska man säga? Det kommer olika versioner från rysk sida och från svensk sida då. När det gäller Baltikum så är Baltikum vad det är. Det är svenskt. Någon jävla investorfilial i vanlig ordning. Och det har man till och med stoltserat med från investors håll, att man så gladeligen finansierar juristutbildningarna. Så att man får rätt typ av lagar för att göra affärsklimatet, det investorinfluerade affärsklimatet mer stabilt då, om man uttrycker som så. Och valutaregimen stöttar det som stöttar dem. Det är bara så liksom. Helt mångalöst. Ja, det är som det. Jaha, nu kommer vi till den där också. Skellefetio. Det där jävla Skellefetio alltså. Ja. Det hänger i alltså. Det vill inte släppa den här. Nej, jävla handstuken. Ja, eller hur? Ja. Vad sa de? Det var någon jävla julklapp från någon. Ja. Alltså sådär, på något vis. Och, jag kommer inte riktigt ihåg, men man fick en förklaring. Till det har kommit någon sån där, och nu ska det bli en dokumentärfilm då. Ja. Julgåvan från Skellefteå hamnade i upploppets front. Filmen alltså, om halsduken. Ja. Och nu skulle han då börja med researchen för det här. Och
Man skulle väl kunna säga så här att om inte underrättelsetjänsterna vill bli nedlagda per omgående, så vill det nog fan till att den researchen redan är färdig. Mm. Och det som nu ska presteras, det är resultatet av underrättelsetjänsternas research. I så motto. Mm. Och blir det något annat så är det mest synd om underrättelsetjänsterna. Och ur det perspektivet ska vi väl hålla klart för oss nu att de här underrättelsetjänsterna, de har hållit på rätt länge och inte nödvändigtvis hållit på med det folk tror de håller på med. Nej. Så är det också. Så det är liksom två olika varianter i det här. Mm. Och en del är ju i alla fall helt säkert. Det kommer inte bli som förr. Så är det. Helt säkert. Det är stor förändring inför dörren. Det är helt jävla säkert. Det är helt jävla säkert. Helt jävla säkert. Exakt. Och det var nämligen vi vet säkert. Nämligen att vi var säkert när det kom på oss. Så är det. Ja, men så. Ja. Ja. Jaha. Ja. Han, den här shamanen då. Mm. Vi är ju kvar där på Capitol. Ja, det liksom går ihop sig på något vis. Det sker liksom samtidigt så här, med dokumentär i Sverige samtidigt som den här shamanen då, han släpper in. Släpper inte honom av någon anledning. Det är något märkligt med det här alltså. Det är något märkligt, men vi kommer att få höra mer om detta. Ja, det är helt så är det. Jävla säkert. Och vad det kommer landa i, det är också helt säkert. Faktiskt. Och, men det som är lite oklart, det är ju hur mycket, så att säga, drivved ska man lyckas samla upp på vägen. Mm. Det är ju så, det är ju det går ut på. Det gäller ju att få så hög verkningsgrad som möjligt. Ja, och det är ju sådana saker som man... Om man tar till exempel det här med Pelosis dator som alla tjatar om hit och dit, och var med ju med det här med upploppet och hit och dit. Men när man tänker efter lite på Pelosi så kan man ju tänka sig sådär att hennes man då, som alltid gör bra affärer i kölvattnet av hennes förhållande. Ja, för och det skulle ju rent ut av kunna vara så att om man kommunicerar det där över nätet till och med. Ja, och när Pelosi blir av med sin dator sen i upploppet, så är det möjligt då också att den här Pelosi... Ja, herr Pelosi, Paul Pelosi, ja, kanske har haft fingrarna lite för djupt i, ja, så att säga, byxlinningen på Nancy. Sådär, ja, sådär. Och kanske. Ja, det kan vara så. Och det kan ju visa sig då. Det skulle ju vara jätteförärligt till exempel om det visade sig det här med Amazon-aktier och såna här grejer. Ja, för fan. Det hade inte varit bra. Alltså. Nej, och, det hade sett bedrövligt ut. Ja, men Nancy är ju fin. Och vi tror ju faktiskt inte att någon har tagit den datorn och gjort sönder den. Nej. Vi tror den finns kvar någonstans och någon sitter och håller på och är medveten om vad som finns på den. Och håller på den för att spela ut informationen när opinionsbildningsmässiga klimatet är tillräckligt för att ta emot den typen av uppgifter. Ja. Man kan inte spela Trump i otid. Nej, alltså, och komma och gaffla om precis vid det förlorade valet då, att Nancy Pelosis man har liksom investerat, gjort en helt klart inside-affär då. Det var inte med hjälp läge av då. Nancy. Vad hade det hjälpt till? Hjälper ingenting. Men idag? Nu är den har lugnat ner sig lite. Och så nu är det en annan femma. Så. Nu är det en annan femma. Då helt plötsligt kommer det fram att ja, men han har ju faktiskt gjort det flera gånger också. Vad fan, är det hela skiten bygger det kanske? Han har haft tur med en gång. Ja. Fantastiskt. Ja. Jaha, och vad ska vi säga? Det här är ju lite spänt då i Svarta havet. Mm. Och om det är mycket främre. Där tjoar de nu alltså. Näser och tänder och skallar. Det är mycket näser och tänder. Nu är det liksom knytnäva. Ja, som gäller alltså. Mm. Och sådana här provokatörer som spelar spel då i Svarta havet. De riskerar då att bli slagna på näsan, säger Rysslands biträdande utrikesminister. Och det kan man ju säga är... Inte så diplomatiskt. Ja, det är i alla fall inte standarddiplomatprosa. Det tror jag inte. Nej. Men jag har lite i familjen sådär som har hållit på i den här svängen faktiskt. Diplomatsvängen och sådär just i... Ja, till och med i den här spionsvängen då. Så ja, men det där är inte den liksom. Nej. Det där är inte gängse. Nej, det är inte vårdagsspråk. Nej, det är så. Praktiskt. Det är inte så man håller det där. Nej. Ja. Och vad ska vi säga... Sen kommer det lite ytterligare sådana här grejer angående det här i Svarta havet som gör ju liksom att
Lite militär. Det där går liksom bort alltså. Det där, men det kommer vi till. Alltså, det var jävligt dumt alltså. Ja. Sådär liksom med badanker och sådana här prylar. Liksom, optik är vad det är. Ja, men det måste vara tydligt. Alltså, ja, det måste ju vara det, för de flesta kan inte så himla mycket om militär verksamhet. Nej, men det är det som är... Nej, men du sa ju, jag har ju tydligt gått igenom det där alltså. Men du har bittert fått lära dig, så fan, det där måste nog stämma. Ja, fan, det var viktigare än vad jag trodde, militära. Ja, jag trodde det kunde man skita i helt och hållet. Ja, men det är som sagt, hela den grejen är ju, så att säga, en optiklek. Ja, det är ju inget annat, och det har alltid varit så, faktiskt. Och de här konflikterna som vi har sett under de senaste hundratalen år, de är ju liksom skapade bara, det finns inget annat än bara den jävla teater som har skapat ett enormt mänskligt lidande. Så är det. Och armod. Mm. För att några få ska berika sig på alla andras bekostnad. Ja, det är... Jävla rövhatta. Ja, men så ungefär kan man ju säga. Och jaha, vad det här med, jag vet inte om vi ska ta upp den här med Arizona i den här delen, men det kan ta det två gånger kanske. Det är ju ändå Arizona som säger det. Ja, det är VB39 som är on the rise, som vi säger då. Mm. Och vad ska vi säga, den statsåklagaren i Arizona, han blir väldigt, väldigt... Han finner alarmerande att Biden ska då gå och knacka dörr för att se, så att säga, vilka som inte har vaccinerats, eller rättare sagt, det är ju inte så det sägs, vet du. De ska gå till de som inte har varit de som vaccineras. För att uppmuntra dem. Ja, precis. Ja, och, men för att kunna gå till dem så måste de veta vilka det är. Nu sabbar ju du nästa bara för det. Vi skulle ju vänta med dig. Ja, men jag kan inte låta bli. Nej, men fan också. Så här, alltså. Ja. Det var väl speciellt bra. Och i Baltikum där allt är så jävla bra liksom, där det är seriöst och fina rättssystem och sådana här grejer då, där kommer man faktiskt fram till nu att arbetsgivare kommer att ha rätt att sparka anställda om de inte har covid-19-certifikat. Och som sagt, vi har ju nämnt vid något enstaka tillfälle för en sekund sedan eller tre då vilka det är som står för rättssystemet där nere. Ja. Låter inte det lite diskriminerande också att kunna göra så? Jo, men de kanske har en diskrimineringsombudsman för att komma till rätta med det. Och fullt med oberoende utredningar. Mm. Så kan det vara. Så kan det vara. Ja, men då löser ju det sig. Gott att veta. Ja, det är lagligt så. Ja, det är så lagligt så. Ja, precis. Och ja, det här med OS och marknadsgyckel då, eller bröd och skådespel, som man så vackert säger. De kommer att bedrivas bakom stängda dörrar. Det blir ingen publik på OBS. Det är helt magnifikt. Jag har aldrig varit sportintresserad, men nu är jag faktiskt lite sportintresserad för första gången i mitt liv. Men det är inte sporten i sig som drar för min del. Jag vet inte vad man ska säga alltså. Ja, men de kanske får några serafimerordnare enligt gängse tradition. Så kan det bli. Alltså. Eller Nordstjärnan eller något sånt. Det finns några att välja på. Så. Men det där blir väl vad det blir, va? Det är väl som det är, så det lär ju bli vad det blir. Ja, shit alltså. Och sen var det ju någon, ja men det hade du med senaste myset, ja, hon som sprang där. Hon hade råkat gräs och fick inte vara med liksom. Ja, men det ska jag vara ärlig och säga så här också faktiskt. Det där behöver inte vara riktigt som jag sa. Det kan vara så här också, hon är kanske lite fiffigare. Och speciellt när det gäller sprint då, så är det ju som sagt, det gäller ju att hålla liksom en viss avslappning i musklerna. Du får liksom inte spänna, ja, för det blir motkontraktioner och så blir det bromsning i det här då. Utan så att säga, det gäller ju att få upp en tryckfas då, och sen gäller det bara att hålla den fasen då, så att säga, du ska ju dra det fram i lårbiceps med det, men då är det inte läge liksom att hålla på med massa onödiga spänningar i de musklerna. Då kan man säga så här, då finns det liksom en prestationshöjande effekt i det där också, om man ser när det gäller rent tekniskt sett i sprint då. Och ja, men det må ju vara som det är med den saken. Det lär ju inte på något sätt vara någonting hon inte är medveten om i alla fall. Det tror jag. Och i och med att det här händer, så får vi väl nog säga så här, att det där
har varit i då möjligtvis säck innan det kom i påse då. Sådär. Det är helt jävla säkert. Så den här två jävla idiotgubbarna sitter och drar i tröjorna. Det ser nazistiskt ut. Ja, det ser antisemitiska tröjor. Ja, precis. Jaha. Ja. Vad ska vi säga? Lavrov, han tycker att ja, de facto så är det så här att USA, de medger ett misslyckat genomförande av uppdraget i Afghanistan genom att dra tillbaka trupperna. Det är ju fantastiskt. Det är ju lite vad USA sa när Sovjet drog sig därifrån. Liksom. Men så kan man ju säga. Svinhugg går igen på tal om det. Ja, men lite, liksom. Lite grann sådär. Och naturligtvis är det ju... Och så måste du göra är det ju en och annan då, så att säga, ja, krigshök i Washington. Mm. Som kommer skrika ännu högre på att nej, vad fan, nu måste vi anfalla Ryssland och det vanliga jävla tugget. Då, ja. Och det anfallet mot Ryssland, då kommer de med den jävla landstigningsbåten sen också. Utanför bekämpningen. Ja, vi kommer dit, tror jag. Det är jävla soppa. Det är bara bäst. Alltså. Men det är så här, det blir lite så här att om... Alltså människor som inte har så liksom, vad ska man säga, stor detaljkunskap, eller man får liksom inget omgivande sammanhang riktigt, då blir det ju så att säga, då kan det ju lite mer, då blir det ju, vad heter det där, slapstickhumor, va, snubbla på tårtan och det här skiten, va? Alltså det blir lite enklare grejer som blir roligt. Och då kan man ju också bli lite skrämd av de här hemska sakerna liksom, så fast man rätt, alla andra som ser då liksom att nej, men alltså det där vet jag inte om jag tycker var så jävla... Det där kan man inte mena allvar med ändå. Alltså det där går inte. Det finns ingen möjlighet alltså sådär. Och det är klart, det är ju det handlar om, optiken. Alltså få folk att förstå att nej, kommer inte att hända ens. Nej. Alltså. Nej. I Haiti, en gammal känd Clinton Soros regim. Där har de... En och annan telefon. Har de dessutom. Alltså Haiti är ju ett sorgebarn utan... Ja. Det är inte det landet som har blivit minst misshandlat i det här systemet. Det kan man säga att det inte är. Och frågan är om den här före detta presidenten eller nu möjligen hädangångne presidenten då. Det är väl lite oklart vad det är. Det är väl lite oklart. Sådär, det ska man nog lämna osvuret. Ja, sådär. Faktiskt. Och det kan ju inte komma som någon direkt... Han var ju inte med på det här med covid till exempel. Va? Nej, det var jag. Ska det ha då tagit så här lång tid att ta koll på honom, om det var det? Nej, vet du fan alltså. Det är, och dessutom hade han ingen vidare bevakning då som man kan utläsa då. Nej. Haiti är vad det är liksom. Man har inget vaccin och han hade ingen bevakning. Och, nej. Det är, ja, men lite så va? Det är... Nej. Det är inte riktigt som det sägs. Nej, det är jag tämligen övertygad. Ja, det är jag också helt säker på faktiskt. Någonting luktar med det. Och det där har vi inte sett det sista. Och som sagt, vi vet vilka som är djupt inblandade i det där. Och har varit ett tag. Ja, och det var ju då, som så vitt det går att förstå i alla fall, det var inte obetydliga mängder barn som försvann i samband med det här. Och det här tycks ju vara något som går igen nu på bred front också, globalt. Det ligger och bubblar. Ja, sådär. Och ja, det är återigen dags att börja ifrågasätta Joe Bidens mentala tillstånd, tycker då en för detta Vita huset läkare som heter Ronny Jackson. Och man kan väl säga så här, ja, det är inte roligt längre, teater eller inte, men befolkningen eller befolkningar som berörs och påverkas förtjänar faktiskt att veta vem det är som egentligen bestämmer, för det är ju uppenbarligen inte Joe Biden. Nej. Det kan vi dra som slutsats i alla fall. Och vem det är som bestämmer. Ja, men alltså när USAs president står och säger att nej, men jag tar inga frågor för då blir de arga på mig. Kom igen nu. Vem blir arg på? Du för fan USAs president. Ja, men typ så, ja. Hallå, eller? Ja, och vem är det då som bestämmer? Är det då som blir arg på? Är det ni fru, eller? Ja. Ja. Det återstår ju att se. Det återstår att se. Men för att det ska, så att säga, nå någon trovärdighet i genomslaget då, det vill säga att den optik som faller då på
manegen här, då måste manegen vara tillräckligt mottaglig för det. Det går inte bara att säga så, nej men det är... Det är grabbarna på Arsenalsgatan. De bestämmer allt. Liksom. Nej, det är klivet. Ja, men vad fan är det för någonting, säger hela världen. Och i USA, vad skulle de säga? De vet ju inte vad det är för något. Liksom. Och jag kan det... inte ens peka ut Sverige på en kort. Nej. Och så var det tänkt att vara dessutom troligtvis. Precis så, ja. Mm. Men vi vill säga som han, den amerikanska generalen, Sverige är lätt att glömma hur stort Sverige är. Ja, men lite så. Mm. Så är det ju faktiskt. Det är lätt att glömma det. Det är större än man tror. Ja. Och det behöver inte bara vara så att säga, inom landsgränserna. Det kan finnas svenskt inflytande på annat håll också. Och stort behöver ju inte nödvändigtvis så att säga, bara betyda landyta. Nej, det finns mycket som kan vara stort. Ja, inflytande så, kanske. Ja. Vem vet. Ja. Så är det. Jaha, NSA har då... Ja, de har unmasked då, eller avmaskat Tucker Carlsons identitet och läckt det här då till olika... medier, och det är ju sådär lagom tillåtet inom den amerikanska lagstiftningen helt enkelt. Och en fråga som växer naturligtvis den gamla vanliga: vad ska vi med de där jävla dårarna till som bara det håller på? Det är en bra fråga. Ja, precis. Ja. Absolut, det måste finnas en militär underrättelsetjänst som håller reda på så att säga hot mot landet och mot landets befolkning och så vidare sådär. Yes. Det är rätt givet, men den ska så att säga stå under minutiös kontroll av ett rättssystem som inte bygger på folksuveränitetsprincipen. Det tog det fan vara uppenbart alltså. Ja, man tycker det. Ja, men nej, utan här har man vävt ihop det sämsta och kallar det för det bästa. Mm. Så det är, ja... Vad ska man säga? Det är bara trist att konstatera att det går så sakta. Men det gör det ju. Och det är samtidigt med det sagt så... Man får, det var också sagt några gånger. Man får vara glad för varje dag. Man slipper kaos. Det är så. Det är där man hamnar. Ja. Så, ja. Det är ju så. Och det roliga med den här grejen med Tucker Carlson då. Det är väl det att han försökte då... få till en intervju med Vladimir Putin. Det hade jag gärna lyssnat på. Det hade jag också. Det hade jag. Och det, vad som är ännu värre, det är att det hade nog rätt många andra. Och man skulle kunna dra det till att till och med Vladimir Putin skulle nog tycka att... Han kan nog tänkas tycka det är en helt okej idé. Bra idé alltså, det, han har nog hört sämre idéer, det tror jag. Ja, men det tror jag också. Jag tror, jag tror han känner till Tucker Carlson. Ja, det tror jag också. Det gör jag faktiskt. Det tror jag. Ja. Faktiskt. Ja. Tack, jag känner ju till Putin. Så, ja, men ja, just det här tillfället då, det kan nog Vladimir Putin tänka sig att ändå ta fasta på, tycker vi då. Ja, nu när det är allmänt känt. Då vet, liksom, ja, men nu vi skulle vilja prata. Ja, men det är ju en väldigt liten sak. Det var det bäddat. Ja, men vi har tid här mellan de här klockslagen här i Kreml då. Så du kan komma hit. Ja. Sådär, det är helt okej. Okay. Jo, nej, det är ju en snygg bäddning alltså. Ja, det måste man nästan kunna säga. Och dessutom kan ju Vladimir Putin då med stöd av då sovjetunioniska arkiv då kan vi säga så här, han kan ju faktiskt rent av visa upp då att det har funnits faktiskt folk i den här informationssvängen tidigare som faktiskt också hetat Tucker Carlson, i alla fall arbetsnamnet då. Han hette väl egentligen då Oliver Carlson och kom från Gotland, häpnadsväckande nog. Så att säga. Men det blir naturligtvis helt utan att beröra Sverige. Ja, ja. Naturligtvis. Gotland har aldrig tillhört Sverige egentligen. Det är därför Ryssland vill ha dem. Ja, visst, det är det som är så jävla viktigt där, va? Ja, återigen det där med, alltså, det är bättre att säkra Gotland och sätta full fart och hoppas kunna köra över Danmark istället. Ja, men om man sats från Gotland så kanske man kan... Ja, man har lagt ut mycket sådana stockar innan. Ja, sådana rullar. Ja, något sånt är det. Det är ju jävligt platt Danmark. Så det kan men det kan funka. Ja. Klart det kan. Ja. Man vet inte om man har provat. Nej, men lite så. Ja, och så har vi lite tjurighet, allmän tjurighet då. Ryssland, Iran och Turkiet fördömer Israels militära intrång i Syrien, vilket de anser vara ett brott mot internationell lag. Och ja, vad ska vi säga? Det är den här Astana-processen och vi kan väl säga så att det är lite surt ut för den djupa staten i Israel, den som alltid har bestämt då, som Benjamin Netanyahu så förtjänstfull uttrycker saken. Och den måste så att säga rökas ut ordentligt, den också.
Ja, man kan säga, finns det inget annat där, då får du fan ruka på alltså. Det, ja, men det blir ju lite så. Ja, det. Ja, ja. Men då, här har det aldrig varit något annat. Nej. Nej, men då, nej, så, då, så. Då är det väl, ja, det som har varit om det de aldrig har varit. Sätter igång rökmaskinerna. Ja, då, men liksom, då är det ju sådär. Det, alltså. Ja, det finns ju inget att... Nej, nej, det är liksom bara som det. Och ja, det är ju en process som är i vardande just nu. Så jag vet inte om det kommer sen, men USA har också satt lite... Ja, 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 jo, men det tror jag vi säger. Ja. Alla trycker på Israel nu. Ja, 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 visst alltså. Ja. Och ingen kan gnälla på Donald Trump. Nej. Nej, han är ju den enda som håller med Israel. Och man kan säga att den hökiga falangen där i Israel är inte så där överlyckliga med underlivsporslinet. Uh-huh. De har kallat den för skitholken redan. De har övergått. Inte musvasken utan skitholken. Alltså. Den ska vi bajsa på. Nej då. Ja. Ja, inte spåbart. Ja. Vi har väl, ja, de kommer att försöka säkerställa att, ja, England lämnar ut Julian Assange alltså. Mm. Och då ger de en massa checka luften, och de här analyserna som kommer på det här, de är ju lite sådär, ja, vad ska man säga, jag märker inte riktigt färdigtänkta helt enkelt. Mm. Och det är ju klart att och om man ser ur perspektivet av Julian Assange roll i västvärlden och hur han, så att säga, var har han sin popularitet, då kan man väl säga så här att i USA så är det nog på mest en fråga om då, alltså, så att säga, demokrater som tycker att Julian Assange gör en hedervärd insats då. Och så finns det hökiga republikaner som tycker han ska då lagföras för någonting som inte han borde, men i alla fall så. Mm. Och det är väl klart att om då Joe Biden lyckas få hem då, eller få Julian Assange till USA då, så kan man ju säga så här att då har nog aldrig funnits en större garanti för att den här rättegången eller den rättsprocessen kommer, så att säga, drivas under jävla transparenta former. Det kommer inte möjligtvis, annars kollapsar det demokratiska partiet inifrån, ja, på minuten alltså. De kan aldrig hålla i det där. Ja. Och det kan man väl säga så här, om inte det där är det största hotet mot... Om nu England skulle gå med på det här, vilket de naturligtvis inte kan göra eftersom det här är inte planerat alls. Nej. Det var därför de öppnade för den här överklagan. Ja, för att det inte var möjligt. Ja, så det, det var liksom så det var. Ja, det måste spelas, det är bara att konstatera. Ja, och då blir det alltså en rättegång inför... Inte riktigt lika stängda dörrar som OS i Tokyo. Och man skulle kunna säga så här. Man skulle till och med kunna lägga det samtidigt. Ja, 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 ja. För att en gång... Sen, då får det gå snabbt. Fan, OS börjar om ett par veckor eller någonting, va? Tror jag. Ja, men det här är ju också nu. Ja, fan, för den också. Ja, kan du tänka dig en bättre tid? Nej. Nej. Jag kan inte tänka mig någon annan tid. För Sverige, svensk vidkommande spelar ju det här naturligtvis ingen roll, va? För nej, hon ja... Tant Ny där och oh, åklagar och Tant Ny. Ja, visst. Alltså, de där är ju, så att säga, ja, de går en storartad moralisk framtid till mötes. I alla fall, det gör de ju faktiskt i den meningen att de kommer få förbättra sin moral högst avsevärt, och det kommer ske påtagligt snabbt också. Mm. Men det kommer ju också bli så här att det kommer inte bli glada miner på alla håll, va? Med all rätt. Ja, men så. Nej, ett jävla svinner i det här alltså. Ja. Det är helt makalöst. Ja. Och man kan väl säga så här att om man nu ser det ur ett annat perspektiv igen då, som vanligt som vi försöker uppmana folk till att vrida och vända på saker där, så är det inte märkligt att inte fler jurister har ställt, svenska jurister alltså, har ställt sig upp och ifrågasatt hela hanteringen kring det här. Mm. Ja, visst. Jag menar... Men alltså, han gjorde de inte i Thomas Quick-fallet. Varför skulle han göra det här liksom? De är vad de är, och det har de visat genom alla tider. Rätt upp och ner. Men jag kan säga, det kommer nog fan att bli en annan advokat som kommer få sitta i fängelse. Ja, det verkar ju ligga i tiden sådär alltså. Faktiskt. Och ja, som sagt, det stora problemet här, det är ju det här. Att det här är ju ett rent jävla gycklarspel och ingenting annat. Ja, det är bara det.
Jaha, och EU bötfäller stora tyska biltillverkare över misslyckandet med att leverera renare eller mindre miljöskadliga bilar. Och det här sker eftersom Daimler golar ner de andra. Och då ska man ju tänka så här, vem fan, när de vet att de torskar, vem tror du gola först? Mm. För att få det så här. Ja, Daimler har alltså ganska skitiga bilar, låter det som. Ja, ja visst. Ja, ja. Jo, men det är ganska standardgrejen liksom, när det är gäng begripet för ett brott och sådär. Så, ja, den som kommer ut först, va, han är liksom hyfsat skäligen misstänkt och så vidare. Så där. Ja. Och här, lite samma poäng här. Men Daimler är ju då... Det är ganska skitiga samarbetspartner också. Ja, med Volvo, va? Tror jag, sådär. Och sen blir det inte bättre heller. Inte nog med att de här golarna är varandra har sig som fan, liksom. Mm. Nej, sen är du i botsvängen också, liksom, ska få bötesbelopp då. Ja, ja, precis. För då har de haft kartell också. Nej, men. Sådär, och jag vet inte om jag... Då slapp golan. Och alla andra är jätteglada. Ja. Men vad fan då? I kärlek och affärer är allt tillåtet. Ja, it's precis, only business. It's only business, ja. Precis. I Sweden liksom. Så är det. Ja. Måste man förtjäna en skick eller? Och så tar vi då föremålet för så mångas kärleks... Broder Jakob. Ja, broder Jakob. Sover du, ja. Mm. Jaha. Jag vet inte vad jag ska säga. Pandemin används som en ursäkt för att begränsa frihandel och det skadar svenska exportföretag. Den varningen kommer från Investors ordförande Jakob Wallenberg. Och vi börjar då med att säga, fråga egentligen så här då. Varför kritiserar inte SD de här fasonerna? Det kan vi börja med. Ja. Och svaret på det är ju bara enkelt. Så det går inte så mycket att säga om egentligen. Ja, de gör ju inte det. Och det var en anledning helt enkelt. Någon anledning finns det. Ja, men det är väl så. De tycker inte det är så jävla viktigt. Nej. Och ja, European Roundtable of Industrialists. Och ja, vad ska man säga? Samlar de ledarna från de 50 största företagen i Europa. Och Jakob Wallenberg är som av en händelse ordförande för organisationen. Ja, bara det, va? Jag menar, någonstans det här nu så måste fan folk börja tänka efter. Alltså, det må vara så att de inte är redovisat rikast. Mm. Men om de nu samtidigt verkar och agerar under devisen verka utan att synas SNOM i det här. Alltså, man måste börja försöka tänka. Alltså, men om man sätter ihop det här då liksom. Mm. Och de håller på med preferensaktier för att dölja inflytandet då. För att folk ska köpa aktier och tro att de har någonting att säga. Och så vidare. Ja. Men de mörkar ingenting. Nej, det är inte liksom själva... Nej, business bygger ju på transparens i det här systemet, så varför skulle de mörka något? Ja, men precis. Nej, men just det liksom att där sitter den jäveln som ordförande i den mäktiga... Vad var det? De 50 största företagen i Europa. Ja, i Europa liksom. Ja. Där sitter alltså Wallenberg. Ja, ordförande alltså. Som av en jävla slump. Ja. Och hans farfars morfars far, häradshövdingen. Men han gjorde om hela tyska banksystemet och förhandlade med sin egen son som satt för Frankrike. Och det är samma skit än idag som då. Och nu är omvärlden trött på det här. Nu är det färdigt. Nu är det färdigt. Och nu är det dags för svensken att börja begripa varför det kommer komma massa skit här. Annars kommer det som en överraskning som kommer vara oerhört obehaglig. Så är det. Ja. Och vi vet när vi ska tacka för detta. Vi kan börja med att tacka oss själva. För de hade aldrig kunnat hålla på som de har gjort om det inte varit för befolkningen och tillåtit. Det här med att vara självförsörjande, det är inte så lyckat, tycker Jakob Wallenberg. Nej, det tycker jag är dålig idé. För då kan vi ju inte göra så här stora exportvinster. Men frågan är nu om landet som sådant verkligen ska hålla på med. Ska landet bedrivas för att enskilda intressen ska tjäna pengar? Mm. Eller ska landet bedrivas för medborgarnas skull? Vad är syftet där? Mm. Och det här måste man någonstans göra klart för sig nu. Vi kommer att få göra det och vi kommer få en optik som gör det glasklart, så till och med en riktigt trög jävel kommer förstå att det är bara ett alternativ som faktiskt är möjligt överhuvudtaget. Mm. Och det andra kan vi således skita i. Mm. Sådär. Men det ska ju så att säga, ja, det blir lite surt nu då de ska tjäna pengar i Kina samtidigt som de är på väg ur Kina då.
Ja, ja, de sitter, ta mig fan när de sitter alltså. Ja. Jag höll på så här de stackarna, men ja. I Norrland så har vi haft ett Indien under ganska så lång tid då, sen mitten på 1600-talet. Nu har så att säga verkligheten kommit ikapp. Så nu kommer så att säga norrlänningarna kommer ju faktiskt vakna nu och tycka liksom, ja men vänta här nu liksom, vad ska vi betala för det där? Allvarligt, vad är det vi behöver egentligen från Stockholm nu? Mm-hmm. Jag menar, det med internet, är en bra fråga. Det är en bra fråga. Vad behöver resten av Sverige, inte bara Norrland, resten av Sverige, vad behöver de från Stockholm? Vad bidrar Stockholm med som resten av Sverige måste ha? Ja. Svar emot kostnader. Tacksamt. Ja, kostnader. Ja, i och för sig i det här ekonomiska systemet så måste du ha kostnader. Visst. Ja, sådär. Ja. Nu blir det stora järnvägssatsningar i norr. Mm. Och det är naturligtvis så att egentligen om man ska då mäta det, om man nu ska spela med deras dumma tankelek sådär, så kan man säga så här då, oavsett... Fast om de var lite mer ärliga skulle de ju säga så här, att då vore det i alla fall produktivitet per individ och ytenhet skulle vara liksom det, ett bra mätvärde i det här. Men det, som sagt, ekonomisk teori eller ekonomiprosa, den har ju liksom aldrig syftat till att reda i det här på det sättet. Det har ju bara syftat till att vilseleda och upprätthålla systemets, eller förtroendet för systemet hela tiden. Och det har ju, ja... Det har ju gått bra, fast systemet är ju dåligt, så det blir ju totalt sett jävligt dåligt då när man håller på det viset. Och Norrland är ju så att säga den så att säga, del av Skandinavien som har den högsta värdeförädlingsgraden helt enkelt, realvärdeförädlingen. Alltså där finns naturresurserna och det här. Och där är, men den här, det är ju en soppa naturligtvis med de här energibolagen. Och nu ska jag berätta någonting som inte Conny vet. Och det vet inte så många som jag har fått reda på. Och för det har alltid varit lite mystiskt det där liksom. Jag har aldrig liksom fattat hur det gick till när de liksom... Det var när vi då var folk som hade massa mark då längs de här älvarna och såna här grejer. Och men hur i helvete fick de liksom... Hur gick det till för att liksom sätta dem där under vatten liksom? Fan, folk måste ju protestera tarmarna ur sig, kan man ju tycka. Det var så, eller? Vad jag förstår så bjuds det väl på en del brännvin. Ja, men jag tror inte det räcker så i det fallet. Nej, det får en jävla massa sprit alltså. Ja. Ja, men det är där nere i Falubygd där man går på sådana. Alltså, ja, en girig norrlänning, han så lättlurad tror jag inte han är. Liksom. Nej, kan och då han hembränt kände de till sig förr. Ja, jo, det, ja, så är det. Ja, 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 alltså, det var inte riktigt så. Ja. Nej, men vet du vad de gjorde? Och det finns kvar. Mm. De fick fri energi. Ah, ja, ja. Ja, ja. Och det finns kvar ja. Alltså. Bra, vad men du vet, än idag så, det, ja. Så finns det kärringar som säljer sina små hus. Eller, ja, säljer då rätt. För det är, man kan säga så här, där, under de senaste decennierna har varit en allt mer ökande offensiv insats för att köpa in de där rättigheterna igen. Det kan man säga, tro, ja. För fri energi, det innebär att vederbörande kan komma på den briljanta idén. Starta en fabrik där liksom. Ja, nej, men, eller varför inte bjussa grannen på sladd? Bjussa grannen på, en sladd där. Dra en kabel. Ja, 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 men lite så va. Ja, ja, ja. Och det där kan ju bli lite sådär. Det kan ju bli lite tokigt och det där de, ja, det där är de inte sådär skitnöjda med, helt enkelt. Mm. Och de har ju alltså lagt rätt så stora insatser på det här. Men då är det tråkigt nog på det här viset också. Att det var så sent som, ja, om det var i våras eller om det var förra våren. Jag vet inte om jag hörde fel. Men i alla fall. Då var det ju en tanta då. Ja, men hon liksom gav bort det där då. För 100 000 spänn eller något sånt där. Ja. Och köpte solceller.
Ja, men det var svenskt. Men alltså, du hör ju. Ja, ja, men jag vill inte höra sånt egentligen faktiskt. Men ja, det ja, men, var svenskt. Stackars ja. Liksom. Det, alltså, ja. Men det skiter energibolagen i. De beter sig verkligen så. Så det är så... Folk som inte förstår, de lurar dem rakt av. Ja, alltså, ja, ja. Rakt business av business. Alltså. Så är det. Det är ju liksom ja, så jävla dåligt att ha fri energi då. Ja, men vad synd liksom. Aha, visst. Ja, visst. Mm. Det är några fler som skulle kunna ha fri energi utan att det... Men som sagt, det här är en jävla... Den där var tung. Ja, det är ett jävla träsk helt enkelt. Mm. Ja, och det där kommer vi naturligtvis återkomma till i de här sammanhangen. Någonting som är lite intressant med den artikeln förresten är om järnvägarna i Norrland. Så, och det står liksom i artikeln där. Det här visar ju, skriver de i artikeln, hur viktig Norrland är för inte bara Sveriges ekonomi. Nej. Utan för EUs, Europas ekonomi. Ja, ja, men det kan man nog säga. Det har gått en del malm därifrån. Ja. Ett gäng år. Och jag kan några säga så här, krig. Ja, jag tänkte ju säga det. Med andra... Så hyfsat stor inverkan och påverkan. Ja, men, på, så, ja, men så. Så är det. Exakt. Så det är kanske på tiden de får en järnväg där officiellt. Ja. Då. För det finns och, ju redan naturligtvis... Ja. Ja, nej, det där är vad det är och det blir mycket större. Och det kan man säga så här också, det ska vi ta upp också nu, därför att det här är ju naturligtvis ingenting som kommer som en överraskning för de länder som motverkar den djupa staten. Det är helt, det här är ju liksom själva fundamentet som gör att den här investorfamiljen Rulle Wallenbergs har kunnat hålla på som de har gjort då. Mm. Det här är ju liksom själva basen. Oh, ja. Och det är ju inte så att man låter dem sitta i orubbat bo i det här. Det finns ju ingen möjlighet alltså. Och därför är det ju lite turbulent då bland företagen i Norrland. Och det sker ganska stora grejer. Det är då så att säga... Man omstrukturerar under ett brott. Mm. Och det här kan vi inte sitta och redovisa. För det är inte så. Men nu kan man kan börja säga nu då. Mm. När man ser det här. Att nu slår de ju ut öppet och sådär. Men att det till exempel är underleverantörsleden till de här stora... tunga industrierna då, där har det ju växt fram en kultur då, det är ju den företagskultur som så att säga är etablerad i samhällena i Norrland, och där är det ju som sagt ja, det är oxenstjärniskt så det räcker och blir över va? Och det här, så kan man inte ha det. Nej, det är därför det har varit som det har varit och blivit som det har blivit va, och det här är ju någonting som är under upplösning nu. Och ja, den berömda politikerkrisen i Sundsvall till exempel är nog inget exempel på bara någonting som hände så där va. Nej. Och som sagt, vi är inte, det är inte bara blev så. Nej, vi är inte, men som sagt, vi vill inte gärna förskriva oss för hårt åt att den här utpekade tantan är så där väldigt dåligt. Det finns nämligen då en 350 år före henne då. Och det här, mer än då, alltså Sundsvall firar 500 års jubileum i år. Är det så? Ja, 1621. Ja, Axel Oxenstierna som grundade den i alla fall. Ja, det är på den tiden. 1621. Hur fan kan det bli 500 år då? Eller 400. Ja, 400 år. Ja. Eller var det 1521 till och med kanske? Nej, ja, det tror jag inte. Jag läste det på en skylt på vägen uppe på motorvägen. Det står de hade... Ja, det är 4 eller 5 års jubileum. Ja, men de har ju ljugit förr. Så. Det har ju hänt. Så är det ju faktiskt. Det ska man inte glömma. Det har de gjort. Varför skulle de inte ljuga om det också? Ja, så, visst, exakt. Där, han har inte ens koll på hur många år. Kan de ens hålla sanning? Det undrar man ju också. Ja, nej, men det vi kan i alla fall, det är, vi kan både få en tredje och fjärde dos vaccin. Yeah! Jag blir så glad! Ja, men det blir jag lite grann faktiskt. För nu, då tänker jag, men nu då? Nu måste de väl ändå begripa lite. Nu är de på hugget liksom. Nu jävlar. Ja, nu är det klart. Nu måste folk... Vänta bara, you ain't seen nothing yet. Ja, nej, precis. Vi har inte sett det enda. Vi kommer få den 9/10 också. Och fortfarande kommer folk inte ha kommit till startlinjen. Ja, sätt det. Förra gången jag var uppe här så jag var iväg och tatuerade mig. Och då berättade de uppe i studion. De hade flera kunder faktiskt som hade sagt så här att... Någon tredje dos, det tänkte de fan inte ta i alla fall. De blev dåliga av de första. Så. Men vi får lade se med det. Ja. Vi får lade se med det. Ja. Helt fantastiskt. Jaha, antalet små barn på HVB
hem är okänt. Varken Socialstyrelsen eller IVO vet hur många barn mellan 3 och 12 år som finns placerade på landets HVB-hem. IVOs uppdelning i registret är inte så detaljerad utan visar personer över 18 år respektive under 18 år. Enligt sajten placeringsinfo.se finns det 16 HVB-hem som har tillstånd att ta emot barn under 12 år. SVTs granskning visar att det är 6 hem som tar emot ensamplacerade barn under 12. Ja, ett nätverk för föräldrar med barn på HVB-hem har startats. Gruppen vill att staten tillsätter en haverikommission. Ja, oberoende, nu, det är klart. Ja, det är klart. Men om man tänker sig, om man ser det här i ljuset av Haiti, så kan man väl säga att det finns en antydan om att det här och de här hemmen inte är riktigt vad det har förespeglats vara, ungefär som det här med adoptionscentrum. Inte heller var riktigt vad det visade, eller det var som utgav sig för att vara i vart fall. Mm. Och vi kan väl med ganska stor säkerhet säga att det finns en jävla massa skit i det här, det kan vi helt säkert säga. Det kan man säga utan problem. Vi kan till och med säga så här, att vi utesluter inte att man från personalens sida i anslutning till såna här hem då har försökt slå larm. Mm. När man har fått lite distans till det, så att säga. Och då har, ja, så att säga, det slagit tillbaka på de personerna rätt så rejält, skulle man kunna säga. Ja, rent fatalt i vissa fall. Ja, till och med det faktiskt, sådär. Och ja, man säger statistik är vad det är, eller ja. Det är bara så, det är ingen slump helt enkelt. Nej. Och det kommer att komma fram alldeles säkert. Ja, och det blir inte det minst jobbiga ämnet i det. Nej, det blir det inte. Men när man ljuger om grunden i det ekonomiska systemet, så kommer allt annat som är beroende av ekonomi bli en lögn i en eller annan omfattning. Det kan inte ens bli på något annat sätt. Nej, det kan inte bli på något annat sätt. Och det är ju faktiskt lite halvt om halvt deprimerande. Faktiskt att det får gå som det gör. Ja. Och i Haiti så är som sagt inte, eller var inte, vilket det nu må vara, den här presidenten särskilt entusiastisk när det gällde då den här coronahistorien. Nej, nej, var han inte. Nej. Sen läste jag också att de försatte landet i näst högsta beredskap. Beredskap, ja, ja, precis. Ja, också. Mm. Så nej, men det är väl saker på gång där. Och där kan man väl förvänta sig då att då är det väl då en någon form av exekutiv ledning som sannolikt har någon form av militärt innehåll då. Det kan vi nog tro. Det kan vi nog tänka oss faktiskt. Det är svårt att se någon annan entitet göra något åt det. Ja, nej, men så. Och då, där, ja, vad ska man säga? Om man ska, vill man ha kvar den där presidenten om man är rädd för oroligheter i en sån utsträckning att man försätter landet i ett sånt beredskapstillstånd, mm, då får man väl, ja, tänka sig att det där har de har kanske poppat till det där förut då. Och vem vet, det här med, ja, jordbävningar är ju vad det är kanske. Mm. En annan jordbävning är naturligtvis Investors investeringar som är uppdelade inom noterade bolag då, och bland annat något som heter Patricia Industries och någonting som heter EQT. Och inom, ja, vad ska vi säga? EQT, för det var det Marcus Wallenberg fick visord från. Ja, men det var så, va? Mm. Mm. Visst, precis. Och sen så föreslog EU att det skulle bli de gjorde ju det. Ja, så lite utökat ansvar där också. Sådär. Ja. Ja, det var ju fantastiskt. Jävla otur på honom alltså. Det kan man tycka. Eller så han kan ha rent mjöl i påsen. Så ja, det gäller ju att det inte händer så mycket då. Alltså. Mm. Mm. Ja, hur som helst, medicinteknikföretaget Genomics, ja, som verkar inom kvinnors hälsa och tester för
reproduktionsgenetik säljs av majoritetsägaren EQT för 12,7 miljarder dollar. Möjligtvis håller de här reproduktionsgenetikmänniskorna på med det här gensaxeriet. Och möjligtvis kan man väl tänka sig så här att det där är väl patenterat, kan man ju tänka sig. Ja, det är det ju. Ja, naturligtvis. Ja, så. Man kan inte tänka annat. Vad ligger, alltså, man kan säga så här att det var ju en dyr firma det där. Liksom, ja, och så vidare. Det är så. Men vad innehåller en sån här? Är det maskinerna som kostar 12,7 miljarder dollar? Eller miljarder kronor? Jag inte vet jag. Ja. Ja. Men man kan väl nästan säga i sånt sammanhang så är det som immaterialrättsliga tillgångarna förmodligen en del av de här köpskillingen, så kan man säga. Immaterialrättsportföljen. Ja, precis. Mm. Exakt. Det är faktiskt ett ord som inte vi har hittat på, utan nej, det finns. Det här systemet som har hittat på. Ja, visst. Ja, visst. Kan vara värt att kolla upp vad det är för något. Ja, och ja, vi kan väl tänka sig att det där ligger i tiden på så vis att det möjligtvis inte är vad man skulle ha föredragit från början från Investors sida, mm-hmm. i vart fall. Mm-hmm. Nu har man föredragit det av något skäl. Och, ja. Nu kommer det, kan vi konstatera. Så. Ja, det kan vi konstatera. En freudiansk fällsägning från den före detta, möjligen före detta presidenten Donald Trump, ska vi väl kanske säga. Som vid en intervju i, om det var igår eller föregår. Lite små tjusigt. Ja, faktiskt säger öppet att jag är president. Mm. Ja. Men han borde ju veta, kan man tycka. Men... Ja. Ja. Nej, ja, jag vet inte. Faktiskt. Nej, han säger jag är president och så bla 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 bara liksom. Och ja, intervjuan säger ingenting. Nej, men som sagt, vi... Men det är ju möjligt att han bara slant lite med tungan, så det är inte var riktigt med på vad han sa. Ja, det kan ju vara så. Det kan ju vara så, det kan ju vara så. Man kan inte ska tro det, men det kan vara så. Men nu valde vi ju inte ta upp så mycket med Arizona, de här grejerna ändå då. Men som sagt, den... Nu är ju situationen den är, va? Och det är ju som du sa innan när vi pratade lite, att det handlar ju bara om optik där nu liksom. Ja, alltså rent sakligt sett så är det ju liksom... Det ska ju bara läggas fram nu så folk kan smälta det i lagom bitar. Liksom. Mm. Det är ju liksom inte så mycket att diskutera. Antingen finns ju det de påstår finns eller också finns det inte, och då är det ju liksom... Då finns det inget att påstå. Nej, men nu är det bara så liksom. Ja, den här frågan är så att säga överspelad. Mm. En annan fråga som är överspelad är då de personliga kreditlinjerna som människor har haft på Wells Fargo. För nu är det slut med dem. Det är inte så smått det där. Ja, men det är lite udda. Ja. Vad förväntar de som ska hända? Ja, de vill väl inte ha kreditförluster så mycket, kan vi konstatera. Så nu försöker de få in alla de här krediterna så mycket det går nu innan dess och det datumet när de bedömer stopp för det här. Mm. Och ja, det är ju intressant. Det är det. Det kommer bli många som räknar ut det och räknar ut att men ni kan väl få 10% då kanske. Mm. Mm. Sådär. Mm. Och så kommer vi då till Svarta havet då, på tal om sådana här imaginära storheter då. Mullret ökar sakta men säkert. Ja. Som vore det planerat på förhand. Ja. Men krig är ju planerade på förhand. Ja, men oftare än många människor tycks tro i alla fall. Ja, visst. Ja. Alltså den strategiska planläggningen bakom en sån här insats då, när man ska då komma med sån här amphibious assault ship alltså, och det ska storma i land en massa gubbar där med bussarna i högsta hugg och höga knäuppdragningar och hurra skjut och blåsa hela skiten. Va? Det där är ju liksom inte riktigt så okomplicerat som man tror då. Mm. Det där med att springa i land, eller att man, det må ju vara när man har kommit så långt. Men problemet är ju lite grann då att när man befinner sig kanske 200 meter ut då, eller 300 meter ut, 400-500 meter ut, eller kanske några kilometer ut, så är det ju så att man sitter ju ganska väl packad i en båt. Liksom. Fråga någon som var med i Normandie. Ja, men lite så. Det var ju ändå så att det krävdes ju en rätt så rejäl förbekämpning för att göra den teatern trovärdigt. Annars hade ju alla fattat att den fasta befästningen hade ju bara smulat sönder de här jävla båtarna hur lätt som helst. Alltså. Utan det gällde ju malat så de höll sig lugna helt enkelt och gärna förstöra dem så de inte kunde försvara sig när väl då de sårbara soldaterna kom. Mm. Och
den här typen av lekar man håller på med här, och gärna flasha med att det är många människor också, som i sammanhanget inte alls är många människor. Nej, det, inte så, nej. Nej, utan det här är ju liksom... De skulle kunna ha varit många mer om de verkligen skulle göra något riktigt ordentligt. Och då skulle ju så att säga så här, förarbetena i det här då, de menar inte lagstiftningsmässigt alltså, utan i så att säga rent militäroperativa sammanhang så är det ju så, då är det ju, försiggår det ju någon form av diversionsverksamhet först, och det vill säga man förgiftar vattnet på Krim och ja, du vet, gör då tillvaron till ett helvete för de som bor där, och ser till att motstånd blir jävligt mycket svårare, och efter ett tag då, när man har hållit på med det, har det nått effekt, och då kommer någon form av förbekämpning, då bombar man skiten ur det där liksom. Plattar man till så mycket man kan, och sen är det dags, då kommer det här, sen kommer de här båtarna med de här som ska då göra, men nu är det ju inte riktigt så, det här är någon form av billig buskis eller vad man ska kalla det. Vi har ju inte fått några direkta rapporter om någon förbekämpning i området i alla fall. Nej, och det kan man säga så här. Men nu är det ju visserligen en övning, men man undrar ju liksom hur det blir ju liksom man börjar med att spela tredje sticket liksom, och låtsas att de andra inte finns lite grann, så det blir lite halvlöjligt hela grejen då. Ja, och Joe Biden och tycker då, nu är de på administration, Israel igen. Ja, stackars. Palestinierna. Ja, och de här jävla palestinierna, de har fortfarande inte kommit på det här med hur man ska beskjuta saker och ting. Och man kan säga så här, är det någonting som var infiltrerat från starten, absoluta starten, så var det ju Hamas. Det är helt frågan säkert. Är om de inte, frågan är alltså om de ens startade. Nej, just precis. Exakt. Roligt faktiskt. Knappast. Så kom det nog in några inslag av folk som ville göra rätt saker. Men, ja, det är men de blev förgiftade och allt möjligt. Men de så det var ju helt säkert så. Alltså. Ja, och förmodligen var det polonium också. Så var det ryssarna som gjorde det också. Det var så. Vill jag minnas att det tror jag var så. Det är ju en speciell situation där. Och, men lite kul är det här när då... Ja, vi tar det sen. Med Bitcoin och Israel. Ja, det var faktiskt visst. Ja, annars har vi då Stormy Daniels advokat Michael Avenatti. Ja. Som fick 2,5 år för att han försökte pressa Nike på stålar. Och det är väl ungefär som advokaters framtid i allmänhet kan komma att gestalta sig nu, när det kommer fram hur mycket har gått till. Många kan nog dela hans ord, ja. I olika sammanhang. Och kan säga så här att underlåtenhet kommer inte att betraktas som någon stor tillgång då. Nej. Och speciellt inte i ljuset av benägenheten att själv tjäna pengar. Det kan man väl lugnt säga. Mm. Det kommer inte bli någon tillgång. Att underlåta och göra det som är rätt för att tjäna på dig själv. Ja. Ja, man hör det själv. Ja, det här med att vidga ut EU i pivotarean, alltså i Balkan. Och det här är ju då avstampet, eller pivotarean då, så avstamps för den eurasiska landsträckningen bort över mot Kina då. Och då börjar väl då Angela Merkel bli lite... där på manschetten, kan vi säga. Och det kommer försvaga EU att göra så. Och det är klart att det kommer göra det. Men å andra sidan kan man väl säga så här. Det var att köra nu, för det ska ändå dit det ska. Det är så, ja. Ja, så kan man säga också. Så, men ja. Behöver inte oroa dig för att det försvagar EU. För EU ska bort. Ja. I alla fall den formen vi är nu. Ja. Och som sagt, Pelosis man Paul då, han köpte Amazon-optioner då precis innan Amazon och då naturligtvis AWS då, Amazon Web Services då, fick det här kontraktet med det amerikanska försvarsdepartementet. Och Amazon Web Services är väl ungefär... Det stavas väl egentligen Ericsson, va? Ja, så kan man säga faktiskt. Kan man göra. Och det som han sysslar med, får man säga att ja, men det är ju riktig jävla röta alltså. Ja. Ja, men så. Sådär alltså. Så vem som bestämmer där egentligen? Ja, det. Jo, ja. Man kan väl... Ja, precis alltså.
Precis. Hur visste man att det skulle bli så här? Det visste man ju sådär. Och de här som fick det där kontraktet, de visste kanske också att det var... De visste kanske att något var på gång. Ja, men lite så sådär. Jaha. Det är väl så att USA hotar då i vanlig ordning att om Ryssland inte tar hand om det här med sina hackare på sitt territorium, då jävlar kommer det hända grejer. Och, då kommer landstigningsfartygen. Ja, men precis. Mm. Och vad ska vi säga? Man vill inte ha samarbete med Ryssland i form av cybersäkerhet. Nej. Ja. Men ja. Nej. Ja. Jaha, och drivmedelspriser som politiskt påtryckningsmedel har aldrig använts någonstans i hela världen, och nu står hela kändiseliten där och skränar att de ska stänga av ännu fler gasledningar eller så att säga kolväteledningar i USA. Och jag vet inte, vad ska vi säga här i Sverige, att nej, folk måste ju kamma till sig. Fan, se till att odla en ryggrad nu för helvete. Ja. Nu är det dags att ställa sig upp. Och ja, vi kommer... Bensinupproret. Ja, men tjena i... Ja, helvete. Upp som en så... Finns det fortfarande, eller vad? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte jag heller. Det var jävla svensk. Jaha. IMF har godkänt en rekordstor buffert då för att skicka ut stålar när likviditeten fryser. Gott, då vet vi då det. Då vet vi det, att det är inga räntebelastade skulder. De måste ha snackat med Ingves och tagit del av hans oändliga penninglån. Ja, men precis. Det kan man säga. Eller någonting. Så måste det vara. Mm. Det tror jag. Men det är ju också som du skriver lite förtjänstfullt där i din kommentar. Varför gör de detta? Ja. Förväntar de sig någonting, eller vad är det, något på gång? Eller? Nej, det kan jag inte tro. Nej, det tror inte jag heller. Det är brist på bättre idag. Ja, de har inget annat att göra. Vi gör en rekord. Ja. Vi gör en... Chefen vaknar i morse och tänkte, fan så här kan vi göra. Vi gör en rekordstor fond. Ja, fan så får de något att skriva. Ja, precis. Det blir bra. Ja. Så var det nog. Ja. Jaha, nu blir allt optik av mycket klart snitt och märke. Och ja, Svenska Dagbladet börjar så här. Politisk fars är sällan roligare än att skrattet ofta fastnar i halsen. Så förhåller sig också med det som utspelas med Nobelstiftelsen i Stockholm, den norska Nobelkommittén i Oslo och det norska Stortinget på scen. Ja. Till synes handlar dramatiken om ett stödanslag till fredspriset. Men det räcker med att skrapa på ytan för att se storpolitiken i det hela. Den saken gäller det norska Kina-syndromet. Nu kan man säga att det är sura druvor. Det kan vi säga. Ja. Och jag vet inte, det är väl en passage i den här artikeln som, så att säga, nu är det bara, så att säga, ja, det gick ju inte så bra för då, efter man hade utsett någon Liu Xiaobo till Nobelpris. Tagare då, så blev Kina förbannat på Norge, så det var lite stelt och tråkigt sen dess då. Och sen har ju då, enligt Svenska Dagbladet, Norge vikt sig, och möjligen kan det ju vara så att Norge har förstått lite av vem fan det är som bestämmer, att det här kommer skita sig, och därför gör man som man gör då, va? Mm. Och det här blir ju inte bättre av att man i artikeln då skriver saker som är, vad ska vi säga, inte i vart fall tyder på det motsatta då, kan vi i alla fall säga så här, att när de här tokstolarna då, hur gammal var det nu då? 1901 var det? Ja, första fredspriset kom 1901. Ja. Och det var lite speciellt så där. Ja. Och det var han med Röda Korset, tror jag, som fick det då. Ja, just det. Precis. Och ja, det blev ju lite sådär, nu har det blivit någon sån här palaver med att det kommer bort när de här kommunicerar, de här delarna i den norska statsförvaltningen så kommunicerar med varandra, då kommer breven bort på vägen då, liksom, brevduvorna flyger fel liksom sådär, och det är liksom sådär, ja, men det är riktig buskisnivå alltså, ja. Sådär. Jag gillar ironin liksom, att det blir käbbel om fredspriset. Ja, jag tycker det är lite tjuv, det är lite snyggt faktiskt sådär. Ja, och det här har ju varit då en litania som har pågått under ett tag. Så, och nu då kom det här ut då, men han har ju mörkat det här såklart. Så kom det ut då, och kom ut liksom. Då
kan man väl tänka sig så att Kina tyckte det var en bra grej att det här kommer ut. Mm. Och då tyckte norrmännen att det är bra att det kommer ut. Och så kom det ut. Så, och då var det någon som tyckte att det var inte bra. Nej. Men, så blev hela historien avslöjad alltså, av Dagens Näringsliv. Och det, för det, ja, det säger väl en del om vem som bestämde då. Kanske det var inte Wallenberg som bestämde det här, i alla fall. Nej. Ja. Och diskussionen tog en annan riktning inför hotet om att även fredspriset skulle delas ut i Stockholms konserthus. Vänta här nu, de har det här alltså till låns på nåder eller vem, och istället så skulle då... Vem är det som bestämmer? Vem är det som bestämmer egentligen? Alltså, det är som, det är som en där... Det verkar finnas en osynlig hand bakom det här. Ja, men det, som i USA där, alltså med Joe Biden liksom. Ah, ja, det är någon som bestämmer alltså. Mm-hmm. Men det är svårt att se vem det är. Det syns inte riktigt. Nej, inte riktigt. Nej, inte helt klart ännu. Man kan skönja vissa... Ja, man kan ana i fred. Man kan ana och skönja. Det är helt säkert. Men det är något som är dolt som verkar sådär. Alltså, när konserthus... Det var tydligen inte så populärt, men i alla fall. Och med hög internationell skamfaktor då till följd för norska politiker då, så skriver man då i Svenska Dagbladet då, möjlig då, ja, om jag hade gjort så. Så vaknar politikerna till liv då i alla fall. De ser nu ut att vilja ta det ansvar som Stortinget påtog sig när man tackade ja till Alfred Nobels testamentgåva. Alltså jag vet inte exakt hur det här egentligen, det där med eftermälet om Nobel, det verkar ju ha varit som det var, tydligen. Det där är ett namn som kommer bli omvärderat. Ja, men det är en känsla som man kan få så faktiskt. Så är det. Det tycks ha varit i, ja, om man säger så här, det tycks ha varit i säck innan det kom i påse lite grann, på sina håll vid enstaka tillfällen. Ja, någon gång då. Ja, men faktiskt. Ja, lite sånt där. Ja. Och det här är ju liksom lite tjusigt. Och man kan väl säga så här, som institution betraktat för Sverige som land då, så kan man väl säga att det skulle väl möjligen kunna verka lite menligt på den svenska självbilden. Något. Men möjligen i alla fall. Mm. Det tror jag. Mm. Och ja. Det skulle kunna bli så. Ja, jag vet inte, men jag tror att det här kommer bli lite pinsamt på sina håll. Ja. Men för att föra smärta till skada då så är det naturligtvis på så vis som vi sa tidigare här att Volvo har haft fingrarna i burken. Det är ju så när det rullar, som sagt. Och ja, men andra sidan så är Volvo kinesiskt idag. Så det jo, men det spelade inte så stor roll när det väl gav sig så här tidigare. Men nu tror jag det spelar större roll, faktiskt. Och ja, det är ju en rätt så jobbig situation för Volvo nu, och man kan säga så här, man avslutar artikeln i Svenska Dagbladet med det här lilla citatet då. Ett ogynnsamt utfall för några eller samtliga krav kan, beroende på typ och omfattning av sådana utfall, komma att påverka Volvo-koncernens finansiella resultat väsentligt. Och det gäller alltså ett mångmiljard skadestånd, och man vet inte riktigt hur stort det här kan bli. Det man vet det är att de ena sidan håller på med kartellbildning, och andra sidan så har deltagarna i kartellen golat ner varandra. Och det är bara att konstatera en sak, att det är en jävla part som finns bakom allting, lite ovanpå, som liksom inte syns där. Man nämner det hela tiden. Ja. Ja. Och då kan man ju tänka sig då som, ja, man tänker som på VAG eller Volkswagen och Porsche och det här liksom. Och då, ja, det är några andra i alla fall. Det har nog suttit en och annan från de firmorna i styrelsen på Investors, och vem som egentligen var typ den här Josef Ackerman då till exempel. Mm. Och Josef Ackerman och den här Klaus Schwab, och vem som egentligen är var i hierarkin här. Mm. Vem är det igen, den här World Economic Forum som bestämmer så mycket? Ja. Nja, det kanske inte riktigt är så ändå. Men det är klart, vill man ha rymdödlor på scenen så får man rymdödlor på scenen. Det är bara så liksom. Ja, så är det ju faktiskt. Ja, visst. Men det tycker man ju ändå nu när det kommer sånt här med Nobel här, va, och det här är stor politik, vilka är det som ligger bakom, vilka intressen. Sen tar man det här med Volvo, man tar de här stora fordonskoncernerna i Europa. Vilka är det som finns i det här i bakgrund? Och det råkar vara samma som det där.
återigen, det är samma. Ja. Det är samma entitet hela tiden som går igen överallt, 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 överallt. Men de har ingenting att säga till om whatsoever. Nej, nej, nej. De bara råkar sitta mitt i hela tiden. Ja. Nej, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Nej. Alltså, men det ser onekligen udda ut när du väl har sett det. Ja, men eller hur? Och har du väl sett det så kan du inte göra det osett. Ja. Så är det. Ja. Ja. Vi går till sjöss igen. Vi går till sjöss. Ja. Upp ur hålen på Estonia. Jakten på svar om Estonias förlisning är igång. Man har nämligen gått ut med de fartygen som ska göra de preliminära dykningarna nu och undersöka hur det kommer sig att det är hål i skrovet som inte är hål i skrovet tidigare. Det, hur kommer det, de där dit egentligen? Ja. Och nu kan vi väl i och för sig inte utesluta att det kommer en del fantasifulla förklaringar längs resans, eller längs vägens gång i det här, men till syvende och sist är det så här också att det finns vakna krafter även i Baltikum. Alla är inte lika, jag ska säga, moraliskt äckliga eller motbjudande. Finns det i det här landet så finns det ju ja, så är det bara. Så kan vi säga. Det kan vi ta som en trygg intäkt för att det är så. Alltså. Det är ett axiom. Ja, finns det här så finns det på andra ställen. Ja, alltså. Det måste vara ja, så. Precis. Och, men å andra sidan, vi kan ju vara lite stolta över att vi håller den bäring vi håller på. Ja, alltså jag är inte missnöjd med vår verklighetsbeskrivning. Nej, men alltså vi, det är ju faktiskt rätt bra. Det är inte den som har minst bäring på verkligheten. Nu måste vi vara lite antisemitiska. Ja, nu är det dags. Nu är det dags. Ja. Israels försvarsdepartement. De är ute på räd, helt enkelt. De är ute och knycker alla bitcoinplånböcker som de bedömer tillhör Hamas. Okej. Okay. Ja, och då går de igenom alla bitcoinplånböcker och de och så tar de bara Hamas. Det står där att de här, vi stöder Hamas. Vi är en Hamas-plånbok för bitcoin. Ja, precis så. Står det. Och alla andra det skiter de i. Ja, där det inte står så då. Ja. Mm. Och det måste vara oerhört uppiggande för alla som tyckte att det var så bra insynsskyddat liksom. Ja, visst. Ja, men och då undrar ju vän av ordning nu, vad var det som var så bra med det där bitcoinet? Absolut. Det... Vi kan väl säga att framtiden för bitcoin, den ser alltså där ut. Det gör den faktiskt. Ja. För det tycks vara så att den finns inom ramen för telekominfrastrukturen. Den verkar existera mest. Inte minst det i alla fall. Fast jag har hört att det ska komma rothschildska brevduvor med bitcoin. Ja, men då så. Då löser det sig. Precis. Ja. Kanske kan de konkurrera med Rockefeller. Jag vet inte. Vem vet. Sådär. Men sen, naturligtvis kommer vi få digitala valutor och sånt där. Det är ju ingen snack om den saken så, va? Men... Det blir inga valutor som vare sig någon korrumperad riksbank eller någon jävla underrättelsetjänst att hitta på. Det är helt garanterat. De valutorna kommer inte att bli. Nej. De går bort. Ja, de går helt säkert bort. Ja, imorgon är det myskväll då. Mm. Och det är väl så vitt jag förstår det rätt så fullt. Men ni kan väl höra av er och se om ni är mån av möjligt. Det är inte jag som håller i det där och det ser ut att bli en och det ser ut att bli en bra tillställning här alltså. Ja, absolut. Och som vi, sagt, vi ser det fram emot. Det absolut. Gör vi absolut. Det ska bli jätteroligt att träffa många. Och det som är mest roligt med detta, det är ju liksom att vi är ju inte inblandade. Mer än att folk har bett oss dyka upp där. Liksom. Ja, men eller hur? Ja. Och det är liksom en spontan... Och vi kan väl säga så här, det sluter cirklarna. Mm. Så är det definitivt. Så ända in i helvete. Och då kan vi passa på med att vi sitter och så här, är det någon som vill arrangera liksom något... Ja. Tillställning. Ja, någon tillställning kan vi kalla det helt enkelt. Och vill att vi ska dyka upp. Hör av vi liksom, va? Samla ihop lite folk, fixa en lokal och så ska vi se om vi... Alltså, vi är ju inte oävna på... Nej, men det här kan vi ju inte liksom tacka nej till därför att det här är ju liksom det är ett järtecken. Det är ett järtecken det. Ja. Absolut. Det är i Sundsvall där Sverige har ett Indien. Ja. Vi konstaterar tidigare då eller förut här liksom att Norrland är ju inte helt oviktigt varför Sverige nej, Europas nej. Ekonomi och det verkar så. Nej. Och de stora aktörerna på
den geopolitiska scenen som motverkar den djupa staten är till 100% medvetna om det här. Och de vet det vad som ligger finns här. Med i den planering som nu exponerar den djupa statens förehavanden. Det här är någonting som... Det... Ja, så är det. Så är det. Faktiskt. Ja, en annan sak som är det är att Vita huset har hjälpt till att göra en deal för att skydda Hunter Biden från information om vem som har köpt hans målningar som då är prissatta till upp till $500,000. Man skulle nästan kunna säga att det här låter som att tvätta pengar. Så... faktiskt. Och ja, det var för man skulle undvika etiska diskussioner. Ja, det är ju helt fantastiskt. Så länge du inte vet vem köparen är så behöver du inte ha några etiska... Du kan sälja vapen bara du inte vet vem köparen. Du kan sälja vad som helst. Så länge du inte vet vem köparen är så behöver du inte ha några etiska diskussioner. Det är så jävla dumt så bara scrolla på. Ja, precis. Och som sagt, det har... kommit en brytning inte bara för att då, eller rättare sagt, och därför har Sundsvall på eget bevåg arrangerat morgondagens tillställning. Och där vet vi nu att det är så när allt blir ett. Något annat som är när allt blir ett, det är när den svenska rådgivaren till Donald Trump får bli sommarpratare. Då kan man säga att det planeras en stund innan. Ja. Och då vet man att det här har varit i säck innan det kommer på sig. Man vet att det är helt jävla säkert. Ja, det vet man. Och faktum är att jag ska nog försöka lyssna på det här programmet tror jag, om jag finner tid. Ja, det, precis. Men, kan jag tänka mig att lyssna på det. Ja. Det är som det är. Jaha. Och vi drar en gammal minnesbild hur vår försvarsminister inte ville svara på frågan hur ryssarna ska komma ut i Nordsjön. Jag stod ju vid sidan om det här. Alltså, det var ju svårt att låta bli och fnissa. Alltså. Om man inte trodde det hade någon betydelse det här med Danmark. Alltså, man skulle ta farten över. Eller hur fan ska det komma förbi? Liksom? Men det jag kommer ihåg bäst faktiskt från detta, det var efter en stund när han märkte att ni var allmänt jobbiga så där med era frågor. Så började han peka på era kepsar och fråga vad det fria var för något. Ja, han ville prata om annat. Han ville inte prata så mycket om Gotland. Trots att det är världens viktigaste ö enligt amerikanska generaler. Ja, så ville han inte prata om det. Ja, men eller hur? Men han kanske vill prata om djupa staten. Ja, men kanske. Ja, något annat han inte vill prata om helt säkert i alla fall, det är att EU ger grönt ljus för nordiskt betalningssystem förenklar på ett högst dramatiskt sätt. Och det sker alltså i ljuset av att man häromdagen hade problem med Riks. Och nu kommer ett betalsystem som ligger helt utanför Riks. Tänka sig. Då kan man säga, då blir det väl lite konstigt. Och det här är alltså någonting som har då planerats av 7 nordiska storbanker, ett samarbete. Och vad ska vi säga? Det är ju de här bankerna som ingår i Riks och från början var det även då en norsk bank med i det här. Men Norge är ju inte med i EU så det spelar kanske ingen roll och det kommer fungera ändå. Men man kan säga så här, när de här sakerna sker nu samtidigt i ljuset av allt annat som sker, då börjar det bli väldigt svårt och nu börjar det bli, om inte irriterande så i vart fall anmärkningsvärt. De här som fortfarande väljer att hålla fast vid en problemformulering som inte berör delarna i det moderna kriget. Som inte berör de bakomliggande strukturer som faktiskt finns exponerade. Och se på, vad gör de för någonting? Vad har de gjort tidigare? Vad har de förekommit i för några sammanhang? Vad har de gjort? Vad har blivit konsekvenserna av vad de har gjort tidigare? Och så vidare. Det är inte omöjligt att komma ihåg att det amerikanska justitiedepartementet har kontroll över Ericsson. Nu, fortfarande. I drygt ett år till. Ja. Och det är liksom bara så. Jaha, och
som sagt, IKEA pekas ut som en ny smittohärd i Sydney. Det var bra. Vilken bra optik faktiskt. Det tycker vi var lite skojigt. Sådär. Och ja, det är var det ju... Var det IKEA hur som fick en raket på sig i Israel också? Nu sist. Nu ja, just det. Ja, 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 visst, det är lite IKEA då. Det var lite IKEA-iskt liksom. IKEA-iskt, ja. Ja, man hade, vi hade väl någon som hette IKEA-us var en gång sedan. Fast som sådär. Ja. Och Jens Saki, hon gör ju sitt jobb föredömligt. Det får man säga. Ja, absolut. Ja. Hon säger så här, va. We will be going door to door to Americans who have not been vaccinated. Och egentligen så citerar hon ju bara Biden, för Biden sa det. Ja, visst. Vi ska gå dörr till dörr till de amerikaner som inte har blivit vaccinerade. Ja. Vad säger hon då? Och då är det väl så här att det hon säger är att det finns ju en lista. Det finns ett register. Det finns ett register. Vem kunde väl ana? Men är det GDPR? Ja, riktigt då liksom. Eller är det GDPR-korser? Ja, alltså det blir ju frågor vi får... Ja, de kommer upp och stöts och blöts här nu då. Ja, vi har ju nationella vaccinregistret. Ja, vi har ju så vi är klara. Ja, vi har det är ingen fara. Alltså, det är lugnt liksom. Vi har koll. Om det nu visar sig att det här är då liksom kanske inte riktigt fullt så seriöst som man har försökt göra gällande i alla lägen, hela tiden. Ja, det är lite ungefär som de här landstigningsgrejerna och sådär. Men då får vi nog nästan tänka oss så här att då finns ju det här registret kvar. Ja. Oh. Så är det. Och då kanske man tänker sig att det är inte något man ska ha med i CV:t. Det ser bättre ut än att vara med helt enkelt. Det bara är så. Ja. Det ser fan bättre ut och inte vara med i det. Ja. That's it, bara. Men samtidigt så... Jag kan förstå att folk är med i det. Herregud, de har blivit lurade hela sitt liv liksom. Och här, jo, men... Ja, men de har aldrig... Ja, precis. Men, ja. Ja, men visst. Så. Alltså, jag kan förstå det, men jag tänker inte acceptera det. Nej. Så, jag kan ta hål, så. Nej. Det funkar fan inte. Ja, nej, tyvärr. Alltså, det... Med det så har vi svettats klart här nu. Men det har varit inte så långt här. Nej, det har ju varit varmare. Publiken då, men... kan notera en klar minskning i frekvensen på huvudtorkningen. Så är det. Och, ja. Men lite klibbigt. Du är så kallhjärtad, det där. Ja, fan, jag är en kall fan. Det är, så är det. Så har jag alltid varit. Ja. Det är därför jag är så varm på utsidan, för jag är iskall på insidan. Ja, det är bra. Ja, kära vänner. Vi tackar för dagens begivenhet, eller dagens övningar. Och som sagt, stort tack för allt ni gör. Tack för vår Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på galnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och tack för att ni delar de här föreläsningarna på kanalen också. Det är väldigt bra att ni gör det. Ja. Det är ett otroligt bra stöd för många. Mm. Sådär. Och som sagt, i morgon så är det en lång dag. Och vi kommer väl att ha någon form av så att säga, IT-förmedling i den sammanhanget. Vi kommer att försöka i alla fall få till det lite grann. Det gör vi. Ja. Så. Men det blir naturligtvis inga stora bildspel och såna här grejer. Det är väl inte riktigt själva poängen med att träffas och samlas i det här, utan det är nog så att säga mera en rak kommunikation i den meningen på horisontalplanet. Och det ska bli fantastiskt roligt, och för att ta fasta på det Conny sa tidigare, så är det alltså bara att höra av sig i det här. Och nu är ju restriktionerna annorlunda. Mm. Så det kan vi ju göra utan att bli någon form av politiska spefåglar i den meningen. Ja. Ja, men kära ni, vi önskar er en trevlig helg, och vi återkommer väl i helgen då förmodligen. Och vi återkommer efter helgen då också. Okay. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha.